Uppgift nummer 14. Sandra tänker på ett tal. Kallar den X än så länge. Okej. Hon minskar talet med 6. Så tar vi minus 6. Och multiplicerar resultatet med 5. Hon får då ett tal som är dubbelt så stort som det hon tänkte på. Hon får ett tal som är dubbelt så stort som den hon tänkte på. Vilket tal tänkte Sandra på? Ja, om vi kan läsa den här ekvationen så kan vi kanske svara på frågan. Så har vi 5 multiplicerat med x. Och sen vi har minus 5 multiplicerat med 6. Är lika med 2x. Då har vi 5x minus 30 är lika med 2x. Så om vi subtraherar båda delarna med 2x. Med 2x. Så har vi 3x minus 30 är lika med 0. Om vi adderar båda led med 30. Så har vi 3x är lika med 30. Dividerar vi igen båda led med 3. Inte igen. Dividerar vi båda led med 3. Så har vi x är lika med 10. Så x måste vara det ursprungliga talet måste vara 10.